Oh, come on, what's that? Oh, what are you? Feeling good? Can be sure? You over there? Feeling good? Yeah. Och sen så avslutar vi med 34. Nu har ni alla den på bordet. Soffa. Det här är hans andra gång han sjunger i sitt liv. Han är ju en djävlespelare och han håller på med musik och han, eller dans och gymnastik. Och sen är han eldslukare och hycklare och så här. Men sjunga har han inte gjort innan, så att jag har faktiskt lurat in honom och släppat in honom på musiken också. Och det funkar bra. Ja. Vi ska faktiskt gå in på, har alla fått material så att ni kan sjunga med? För annars har vi lite extra på bordet här. Vi har lite allsång, är det någon som behöver mer? Är det någon annan som det fattas för? Det finns ett få kvar här som vi kan dela ut. Då tänker jag så här. Då tänker jag så här, vilken låt tar vi för nästa gång? Vi kan ju köra den Var nöjd med livet nu. Vi hoppar lite. Lite upp och ner. Var nöjd med livet. Är ni nöjda med livet? Ja. Ja, det är vi. Ja, det är vi. Vi sjunger den sången tillsammans. Det är också en sång som jag har hört. Ganska ny för mig, men jag får ju hjälp av er, så då blir det mycket lättare för mig också. Behöver vi inte ta i så mycket. Ni kan ta i, så följer jag er. Det finns en fortsättning på den sen jag har klickat ihop den, så det finns en framsida och en baksida, så det är lite större text på den. Så att när det tar slut texten, då vänder ni bara blad. Och så fortsätter den på andra bladet. Då åker vi, Magnus. Allt som livet ger, allting som du kring dig ser, jag får bekymmer, sorger och besvär. Yeah.
Ja, vad ska jag, vad tycker ni? Vad ska vi ta för något nu, tycker ni? Tycker ni som jag? Då tar vi, ja. Du tänker väl lite på den där. Somliga går, men jag. Somliga går med trasiga skor. Säg vad det beror på. Gud var det som vi kunde må. Kanske vill ha det så. Gud var det som vi himmelen bo. Blundar och sover i sött. Vem bryr sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött. Vem bryr sig om hur dagarna går. De vandrar som de vill. Ja. Julie, baby, you're my friend, you give me fever.
When her daddy tried to kill him, she said, "Daddy, don't you die." When you're home and tired, fever in the morning, fever all through the night, through the night. Sång. Är det två sidor, en fram- och en baksida. Det är bara att lyfta bladen när texten tar slut. Jag har gjort en så här stor för jag själv opererat för Kråstad.